Hej och välkommen till Järfällabasket.se. Basketsäsongen 2010-2011 är igång. Det är dags att ta tempen på hur Järfälla Basket mår. Bredvid mig idag Frank Afzelius, klubbchefen. Det händer grejer här på kansliet, kan jag säga. Ja, det händer lite en hel del saker här nere faktiskt. Om vi ska börja lite grann med basketen, sen så återkommer vi till kaoset här på kansliet. Om vi börjar med ungdomslagen 2010-2011, vad händer på fronten? Ja, vi har ju gjort en ny satsning då. Vi börjar om från början. Vi går ner i åldrarna lite, så nu börjar vi starta lag från årskurs 1 istället. Och utöver det så har vi gjort en liten hårdare satsning på våra ungdomslag när det kommer upp i U20 och U18. Och de får spela lite med herrar och damer och så. Men du berättar om den här nya satsningen på de allra yngsta. Hur har det funkat att rekrytera nytt folk? Vi har ju precis nu börjat nya säsongen då. Vi har ju tagit in en ny ungdomsansvarig, Sara Bilo. Och än så länge så funkar det bra. Vi körde igång nu med de som yngsta åldrarna nu för en vecka sedan. Så vi hoppas på att det flyter på. Tittar vi på de allra yngsta så handlar det om lördagsbasketen som är igång. Vad kan du berätta om det? Ja, vi kör ju då lördagsbasket varje lördag för barn mellan 4 och 6 år. Då har vi Camilla Plan som är ansvarig. Och det flyter på som tidigare. Det är bollskola med lite roligt med baskettema då för de yngsta barnen i kommunen. Också chans för föräldrarna att få träffa på folk från klubben och lära känna klubben och få se vad klubben har att erbjuda. Absolut. Vi är alla där då. Vi är uppdelade då under hela året. Både alla från styrelsen, från de olika lagen, representanter är med och hjälper till då några lördagar om året. Om vi tar och tittar på herr- och damlaget. Damlaget kör igång en helt ny satsning. Det är många nya spelare i klubben. Vad kan du säga om förberedelserna så far? Det ser bra ut. Vi var ju lite turbulenta när vi förlorade en hel del spelare från förra året. Men Johan hade gjort ett bra jobb och vi ser helt okej ut. Starka för att vinna serien i år igen. Det har ju börjat bra. Det har börjat bra. 2-0 än så länge. Så att det... Vi har ju fått lite mer rutin i laget nu. Några väldigt bra spelare har kommit tillbaka och spelar för oss nu. Så jag tror på damlaget i år. Jag tror vi har en chans att vinna serien i år igen. Hur ser det ut på herrlaget? Herrlaget har gjort en generationsbyte. Där har vi bytt ut nästan hela laget. Då är det bara de yngre. Med lite hjälp av några andra erfarna spelare som börjat komma tillbaka. Till exempel Sara Bilo spelar nu för oss. Men annars, stommen i laget är vårt U20 då. Som kommer spelar också i elitdivisionen där de vann division 2 i U20 förra året. Utan tvekan en mycket spännande säsong har vi att se fram emot. Men då kommer vi tillbaka till kansliet här och kaoset bakom oss. Om vi tittar, om vi har kameran, så ser vi massvis med lådor fulla med kläder. Det handlar om ett projekt som Järfälla Basket har dragit igång. Berätta mer, Frank. Ja, det så händer ju mycket här. Projektet vi har då, vi känner att vi vill bli en av de mer organiserade och proffsigaste klubbarna i Sverige. Och genom det så vill vi också se ut och som var den mest etablerade och proffsiga klubben. Så då kände vi att det sättet att bli det på är att starta ett eget klädesmärke. Så vi har startat ett märke som heter L4B, Love for Basketball. Och det är någonting som vi kommer erbjuda alla våra medlemmar och supportrar då. Det kommer börja säljas nu på söndag. Och då har vi tagit del bara i vissa olika plagg då för klubben. Som mjukisbyxor, munkjacka, t-shirt. Och ska vi alla ha nya matchställ till alla ungdomslagen också och även dam och herr. Spännande. Det är väldigt. Det är någonting som vi vill gärna utveckla också, som att vi ska bli en stark profil i kommunen och även i Stockholm, så att man ska se när Järfälla Basket kommer gående på gatan. Det kommer definitivt att göra, så håll utkik efter L4B Love for Basketball, järfällabasket.se.